välkommen till Ella lagar. Idag så tänkte jag laga pannkakor som nog är typ en av de lättaste maträtterna man kan göra. Så att det blir nog inte så lång film. Men jag vet att många av er skrev i kommentarerna att ni ville se pancake art. Och jag känner att jag vill nog vara hemma i mitt eget kök och göra det. Så att det blir en framtida video om ni vill. Nu kör vi igång! Till pannkakor behöver du det här. Vi börjar med att smälta en del av det smöret som vi ska använda. För att allt ska ju inte användas till att steka. Utan jag brukar vilja ha i lite smör i smeten. Och vanligtvis har jag flytande smör, men har man inte det hemma så får man ta det man har. Är det så att man har en mikro så kan man göra det, men jag har ingen mikro här. Okej, nu börjar det här bli smält. Då tar vi det här och så häller vi ner det i en bunke. Anledningen till att jag smälter det här liksom i den stekpanna jag ska steka i, det är för att det är ju där redan smörat. Då är det dags att hälla i alla andra ingredienser. Vi börjar med mjölken. Sen så knäcker vi 2 ägg. Så. Då fortsätter vi vispa medan vi häller ner mjölet. Och sen till den sista ingrediensen, vaniljsocker. En sak som man behöver tänka på när man håller på med pannkaksmet, det är att man helst inte vill ha så mycket klumpar. Och vill man verkligen vara säker på att man inte har det, så kan man faktiskt göra smeten några timmar innan och låta den stå i kylskåpet ett tag. För då får den liksom chans att jobba ihop sig själv. Nu tycker jag att den här har blivit tillräckligt len för att kunna steka, så jag tycker att det går att steka lite. Har man inte en sån här sockerslev så funkar det precis lika bra med ett decilitermått. Då tar vi lite smör och har ner i stekpannorna. Första gången är det viktigt att ha extra mycket smör. Man vill ju inte att pannkakorna ska fastna. Nu börjar den här stekpannan se ut som att den är redo att steka i, så vi hämtar smeten. Första pannkakan blir aldrig riktigt så bra som resten. Utan det blir lite som en uppvärmning för stekpannan skulle jag vilja säga. Så att ha mina pannkakor klara. Och det bästa med pannkakor är att man kan ha precis vad man vill till. Jag brukar ju föredra typ hallon och jordgubbar och färska grejer. Men idag tänkte jag faktiskt ha grädde och hallonsylt till, som också är toppen. Det var allt för den här gången. Tack för att du kollade och vi ses igen nästa vecka. Hejdå!